Hej hörni, välkomna till Anders Kylin Golf. Ska prata om centerträffar idag. Att träffa i sweet spot. Det är otroligt viktigt i golf. Lyckas vi inte träffa i mitten på bladet i sweet spot, så tappar vi längd och vi kanske får mycket sämre riktning. Det kan man checka på ett jätteenkelt sätt. Tar vi en tuschpenna, har en röd tuschpenna här, målar bollen rött här, där ni ska träffa bollen med bladet. Dra på lite färg så här. Så lägger jag då färgen där klubban ska träffa bollen. Ska vi se vart jag träffar på bladet. Se om jag kan träffa mitten eller vad jag nu träffar. Då slår jag slagen. Lägger upp den. Bakåt. Sitter dit bladet. Här ser ni hörni vad som händer om man träffar, om man inte träffar sweet spot. Riktigt krattslag var det här. Tung träff och till höger och långt ner. Jag måste träna mera. Hörni, det här är kanonträning för att krympa ihop och närma oss sweet spot. Man märker stor skillnad, som jag sa, både i riktning och längd när vi lär oss träffa i mitten. Väldigt enkelt och mycket bra träning. Ha det gott, vi hörs, hej.